Välkomna till Folkkyrkans videoblogg. Vi håller på i Efesierbrevet och första kapitlet, vers 11. Står det så här: i honom, alltså Jesus, har vi också fått vårt arv, förutbestämda i enlighet med hans plan som verkar allt efter sin viljas rådslut, för att vi ska vara hans härlighet i pris. Vi som förut hade hoppats på Kristus. Och det handlar om nu att nu är Kristus verklighet. Paulus talar ju utifrån sin erfarenhet som jude att han har hoppats på Kristus. Men nu är Kristus en verklighet. Och det är en fantastisk verklighet. För vi ska vara hans härlighet i pris. Känner du att du går omkring med Guds härlighet? Gör du inte det? Så börja fundera på hur ser min relation ut? Vad är det som krävs eller krävs? Eller vad är det jag ska göra för att kunna leva i hans härlighet? Ställ den frågan till honom och lyssna på vad den helige ande vill svara. För att den helige ande är det som utforskar allt, även djupen i Gud. Och den helige ande är vår kommunikationskanal direkt med Fadern. Så lyssna, försök leva nära honom och ta tillvara den här möjligheten som vi har att faktiskt ha gemenskap med honom. Tack så mycket.